ut på er. Då har jag skällt på bonden för han är så himla korkad. Det är nämligen så här. Vi har en mjölkspann som ser ut så här. Så ser den ut. Och sen har vi en typ vagn som mjölkspannet hänger i som ser ut så här. Här hänger den fint i taket och så sätter man mjölkspannen där. Då slipper man nämligen gå och konka och bära och släpa den här jädra mjölkspannen som är skittung. Men tror ni tölpen använder den här vagnen? Nej, det gör han inte. Han bär den ut. Problemet är bara att om jag hjälper till att mjölka så får ju jag bära den tillbaka sen. Precis, när den är full med mjölk och skitar tung. Så jag spände ögonen i honom och det gör man så här. Så skällde jag på honom allt jag orkar. Jag tror inte det hjälper i sig. Han kommer säkert inte använda mjölkvagnen, spannvagnen nästa gång heller. Sen är han lite korkad på ett sätt till. Kolla här får ni se. Den grejen, den hänger ju fel håll ser ni väl. Den ska ju hänga så här. Kolla här. Så, ser ni? Det ser ju mycket bättre ut. Det gör han inte heller. Han fattar inte det. Man ska göra saker på mitt sätt. För då blir sakerna bäst gjorda. Inte min bonde. Han gör på sitt sätt. Helt fel. Så nu är jag lite upprörd. Så jag har skällt på honom. Nu vet ni det. Jag har inte tid längre. Nu håller jag på att värma all mjölken som jag har konkat hit. Se. Den har jag konkat hit. Nu värmer jag den och ska ge den till kalvarna. Hej då!